Jeg trygg vi på reformasjonene. At det var et godsversk. Fra byrjan til enda. At det tar høyt og rette tekster. Og at det var menn som var røst opp av gode. Begge Luther og Zwingli og Melanchthon og Calvin og John Knox. Guðbrandur Þorláksson, King James og hans er að fyrir alltrúis tujarar. Allt að hóla. Það var Guds verk, þar fengur rattan text, þar höttu ratt húarfær, ratta tankagongt, áspiltir af tujarandan som nú ræfur. Rúiðu mefur tói hann dói. Hann fór til helvitis. Tói sem ikkje tóla teg, tói sem vilja gera teg til nekka anna. Tói eru nekrir helvitis falslærarar. Teg kannstu teka bókstaflega. Og teg eru Dahl, Viktor og Trondheim, alle trutjer. Det kommer jeg prægge for deg. Da jeg sier tar helvetes falslærarar, så skal du tenke deg bøgstavlige. Jeg vil ikke bannast. Så tenk du bare halvt mån. Lukas 16. Frá vers 3, ja, vers 23. Þetta rúgjum efur sem dóir. And in hell he lift up his eyes, being in torments. Hann dói og vaknaði upp í helviti. Man lærir til að áren Jesu uppröysn svo fyrir öll nýr eftir. Áren Jesu uppröysn. Altså, ongin í gamla testamenti fyrir bónt upp til himmals. Og jörðinu var á størst hól, heltin áttu var helviti og hinn heltin var paradís. Feng Abrahams, her sem þeir búi á eftir uppröstinu. Og í middlin hésu var eitt størst, ein stór jegf, eller størst svölg, som var fest her og þeir sluppu ekki yfir um. Men þeir sögu yfir þeir voru á plan og nivói. Onnur voru í eldi og puntust, hinn voru í uggan og bújavu. Þeir bújavu eftir uppröstinu og þá Jésús röys upp, þá tók hann þeir sem voru í varvöslu, vissar upp. Hinn brendu áfram. Ja. Kallar du helviti, sigur du deyjarrúgi. Så kanst du sige, jamen, det alt at højla, det bæge. Rujtje med, hvor han døg, han fører sig bare nere i dag, rujtje. Men så varst du ikke hver i meien han vær. Han fører vust nere i helvede. Så mykje hvis det lutter. Samme vers. Alls nun in der hölle. Und in der kval var. Jeg sli upp, jeg pjør ikke slå det upp, men sli upp i en tuskar jenskar i årabåk, her stender hölle, helvete. Hölle til familie vi hell. Okkar år helvete til innihelter hel vitte. Hel vite. Hel hell. Og hölle hell. At det gammalt vestergermangst år, og merker just til rette. Røyge mæver fær til helvedes. Her brendi han, og han var i kvøl. Gamla danska. Og der han opløftede sine øyne i helvede. Föreska bibelfällaje.
Tykkar er satans bost og satans tænarar, öll somul. Fullstendiga blost. Guðbrandur frá 1544 gamla íslenska bíblian. Her må man ordentlig løyta til at her ungen åra, en ungen versdøyling her. Ja. Og sem han var i helviti og kvölunum, þá hóf han upp sin augu og leit Abraham langt í burt og Lazarum í hans faðmi. Og som han var í helviti og í kvölunum, kvöl, til torment. Ja, men titta, det är inte, jag måste först King James. Mujja sannlaugan til ikkje kærlaugje. Og heldur Guds ætti. Til tremannskapur. Føreska King James og i helvede litran upp eigensunun verandi og i punslun. Og ser Abraham lengt bústur frá og Lazarus i fengjansara. Sjálvandi og i helvede. Hell i helvete, inter hölle og Guðbrandur i helviti. Spyrir en úslending hvað helviti fyrir nekka. Han veit. Heldur ekki úslengst hefur æstni onkur svo snet i år, onkur mytu, onkur gómul, þetta er høyin mytu år om helviti som deyar ekki. Vúst hefur þar þetta. Men så høytnir som úslendingar eru, så vita þau hvað helviti og það veist þau æstinu. Problemi að þið tóla það slætti. Hesin afnoktarinn her, Jakob Dahl, hann sigur og tá ég hann lett upp eigisunni í helhæmi. Helhæmur ikki endelig í helviti. Det är det samma som dig är rådje. Det är som en höjmur här. Helvete är det rätta året. Helvete uttrycker glätan och eld och punslan och till just det som rådje med vår fäck. Helhöjmur lyser en blandning till vårt inte. Det är inte rätt. Det är mycket og en rævelian sannløyga. Og det er ikke kærløyga. Kærløyga at sige sannløygan akkurat som han og så konfrontera folk vidt og og så tenker man nei og vende om. Her er du en perverterig av bøypen, så er hun kraftasleis, så er det ikke åtte nævane. Du har gjort edgjena avkvassa. Hette avkvassa lorste tja Viktor Danielsen sier, enn verre. Ta han lett upp egen i dejarrutsen hon. Och du gräska mytostänen kanske. Och i välhötlet och sorpjatt. Dejarrutsen hon. Så helvete är dejarrutsen förstant det. Viktor Danielsson har varit en utförhållande humanissa. Angar respekt. Jag har respekt för honom. Jag bär respekt för Guds sanna ord och gode. Och det ska du också njäva. Detta låste kanske säga något gott. Och vakna i idéaröjden. Sär du? Detta låste. Och detta låste. Och detta låste.
humanistiskt skrampel. Det var det där. Och att hit inte lägga ojta. Det undrar mig. Jag visar dig om vers att när vers. Att hattet till ju borstor, Jesu blau till ju borstor, tru önden i fjärna, och ditten och datten i fjärna. Att han är Guds fyrstufödde, att du ska gänga till andan och till allt fjärna, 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 fjärna. Men det finns det i reformationsbibeln. Där stannar en öron grundarläge. Där har varit en manuskript runt oss här. Det som Satan har gjort och i enda tygen är nuvarande, det är att han har röst sig upp av en nödjan skola. Vi öron kriterium. Vi värsligen kriterium. Vi vetenskapligen. Vysendaligen. Men efter hansens vysdame, kriterium, hur som man sorterar och dömer, Guds år, jag ska inte slett överhöver inte om det. Jag ska inte om väskott och hårst. Eugene Nida, eller James White, eller Bart Ehrman, jag kallar han Fart Ehrman, eller när som helst. Jag var sån här, stoltaren den här. Jag stannade ju av King James, Luther, Gavnodonsko och Guðbrandsbibeln. Jag förstande tukst, dangst och King James och islängst. Fyra allutande ting, biblier, som jag har stillat biblierna av efter. Först och främst efter King James, men så avstämmande att referera vi hinner. Så som jag har haft bruk för det. Föreska King James är solid. Hon är först. Åren är allutande. Här ångens linker i valsen. Hon över hövor. Och där det heller inte mer. Föreska att släppa tjoppa hödja av mig. Gör så väl. För att du ska förstanda det. Och mynda där att onkur personer som onkur folk känna som tejer gauvi kanska flöjer i familjen är tryggvande och tejer snacka och så snar och så är ögna familjen är dejur och hette är lukas en privat prat i kökjunum, två folk prat över en kaffemån försittla där huxa där till annars säger du vart en sysnabaten eller en bodj akra dejur i en färslevandekon. Var han tryggvande? Oj, jag hade inte. Jag vill inte hoppa han är färre nere till dig, Arugis. Färre nere till dig, Arugis. Kvart är det här för näka färre till dig, Arugis? Till akkurat grekst, myt och tvall. Det släck ju till. Nå, självande, hej, hej, vi kommer att ha sagt, visst är bäg var tryggvande. Jag vill köpa han för en till helvedes. Du var han överflöst och så han färden till helvedes. Och vad ser du här? Eldor och punslan. Ja, vad det är det så som rydde mig för till? Han för vårt till helvedes. Jakob Dahl, Victor Danielsen och Heri Tröntholm och alla är lostar. Blåste lostar. Utförhala er vattpickar. Devil renter. Adler samler. Och det som följer dem. Och det som brukar dara biblier. Det är då ding dong skuid bort i hötunen. Allt som mål. Och nu var jag till att säga. Ja. Alltså, mäver du svekor. Nå, det är du svek. Mäver du kanske säga så. Tänk om du ska vara så. Och blöva via vara så. Till att jag inte pratar något som helst. Sannlöjden är bara den som han är. Alltså om han ständer stand, i Bibeln eller inte. Men sannlöjden är nog en av den. Alltså det är god vojt. God vojt. Kvörjun hever god. Hever god skriva Bibeln för sig självan eller för åkon. Han vill ge vi åkon sitt år till vet som han brukar då i. Det är till åkare att hesar uppenbaringar är då tjuvnar.
sjálvandi. Så skulle der standa rætt og tøyast rætt. Og legg til merkes at det er hvert år, stendet ikke helvede, men deierutje, eller helheim, så færre det en annan flavør, en annan smakk, ta løye til æra tankar, ta forbindes til andre ting, du merkes ikke det samme fyrdøy, som hvis det stender helvede. Han fær til helvedes! Rúgjum eða vor. Han pointist, han bytta í um en dropp av vatni. Han fekk sin ega vatni en gong. Han pointist og henni loa. Og tar som mýtja til og ikkje hefa nossir til að skriva helvete. Tar nokkur helvetes borst sjálfur. Jeg har anker respekt for Victor Danielsen. Null! Victor Danielsen? Anker respekt! Det var det babsa når vi får jo vite. Even mun deia kroppa, det nekran vi får bruka hans herra. Utfor halaja, satans boipel. Aldrin! Ætla það lortið tjá vikt tjá Jakob Dahl. Devil rent lort. Þið hvað það er. Og þið sem ekki vilja innsúkja það. Þið það var skóli fyrir eiginun. Og góð sútja næði til þekkar að tekka skóli af þekkun. Og djefa þekkun hjarta og eigir. Så sier jeg ditt, jeg mener han da, før skal ikke James, hun så sned et mål. Hun har te i enda han. Anker stedet øy, der stedet kjemur, og her stedet komme. Men annars er alt det samme, men her stedet komme. Og så stedet det kjemur vi te i enda han atter her. Nei, nei, nei. Jeg sånn her, sjurur inni Rúnavík, han bestemt pura svekur. Ikke svekkur, men Victor Danielsen og Jakob Dahl og her i Trøndheim begge svekkur og devilrenter og blindeir. Tar av å gjeve deg en gulan mjölkapakka. Eller nekka veikar enn til, så det til. Hvis det nekka veikar enn gulur, så det til til det å finne. Det kunne så dant suttja. Og jeg vet at folk sier, ja, men det kan ikke være noe galt ved Bibelen, ikke om, altså, hun leser for dere øtlen her, hun græt og bæv i seg Bibelen i alt henne av lov, ta Eva smadrong for 40 år siden i restauranten. Så det må være Guds fullkomne ordene, når det det ikke. Ta det stender jo her, at rydde meg for nyrig, det er du ikke. Så kan satan skøyne seg ved lorsen. Og rette bøybjør seg helvete. Han fører til helvetes. Ta fører av vårt. Jeg tar ikke mine støv over King James-bibelen. Gamle danske. Luther. Gvudbrande. Og jeg tar ikke mine første støv og i møte. Jakob Dahl. Viterø. Victor Danielsen. Og her er Devilshøyd Trøndheim. Og føreska bibelfellene. Og babsafellene. Det är starblinder och devilrenter, allir samler. Gåa nåt. Om hun kjur hatta domt mer slett ikk,
Nå damer meg det slett ikke. Mer lykka fort. Om folk damer med etla ikke. Ikke kom ned og sløyta nøkron. Jeg kom ned og sier at hun sannløygan akkurat som han Du skal elska sannløygan. Men kan du hætta faktisk halshøytja. Jeg ikke skiter meg rata. Åh, det er trett. Öll tid som sier at Bøyblinar allar lúika, så det bara, du veist, det som ikke stendur her, det stendur onker ærastæðni og du fast møyningin, altså, det lúika mikið. Hatt det som flertallet sigur. Nei, det ein annar andi aftan fyrir tar moderna av Bøyblinar. Allar, ein annar andi. Som ger folk hjärtaleis, höjlaleis och nossaleis. Det är tack vad det är. Brukar du en rätta biblio så får du eld i bönene. Du får ett dogande hjärta, du får en dirve och en styrke som, moderna biblio inte kunde göra där. Och du kommer upp över om han dessa gottene här, dessa falska och katolska gottene som säger till att öll vröje är synd. Alltså nu, nu blir du ytlor, alltså, det måste du bli en skylda för dig. Alltså skojt bort pjatt som är platt att vara ontlagd för dig. Att det välst, att det falskt. Det har vi att säga. Det är rävliga glädje för dig att säga. Är simpelthen, jag kommer förbojat här. Hvis jag har, hvis jag suttit näka ärat vust och jag har rätt och jag vet jag har rätt och mitt hjärta för att doka och jag bergis för att rätta vid månen så säger jag bara det som säger skall. Utvige, akkurat som det är bönt ut och påsar någon, bönt framme då. Och hävda gott vid det här. Och hävda bära gott vid sig gärd här. Skriva stentor ut ur Jesu egna munnen i Matteus 5:22. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. Men jag säger vid tekon att kvör som helst och ger vröjor vid bröver vid bröver så en åttan grund ska vara Och i vanda fyra, du vröjer vid bröver tun för det första utan grund. Han vröjer utan grund, så du i vanda fyra. Inte säker, men i vanda fyra. Var det utan grund, så du i vanda fyra. Dömen om. Kvås så tar du, du vröjer vid bröver tun, men du har så dundrande, rättvisa, godliga grund. Så du ikke en gang i vanda for dømen. Det sier seg selv. Det sier du Jesus bløyva. Inne i tempelen her som du var for å selge, du vet. Apropos katolska kyrkjan selte sindana fyrirgjøving. Luther tok seg pennen og han flangte pavan av alt så et løyv. Og den gjør David en godt av. Jesus gjorde seg en køyril og puska i seg der devrende lortan her ut ur tempelen. Det som jeg gjør er puske Viktor og Dahl og Trondheim ut ur Guds kyrkjeli i fargen og viser dem til at torra bøyblier og Vatikan, Alexandrist lort som Vatikan i utgivet dem og gjør den Veskott og Horst jeg sier Veskott og Lort Ratta bøybelen King James og til hendan, hon tuttel først Tessi utan at skammast vi tisktu at evgjørsta tisktu at det selje nekka det selje ontsju jeg vil ikke finne noen kraumu fyrir þetta arbeid Ankur folk hefa stola mar
vi onkrar gavu. Men TV verið fyrir bensín. Ég hef kost hvörst hvað finnst okkur hálsinn. Hvörst vikskifti í Arafóis tungast allar til kosta mér. Fyrirast við Súriar, Vigend, Atna Vigend, og Sandiar, Norrötjar, alla stæðanir. Ég hef ekki fortjent nekka på rúsin hér. Ikki nekka som helst. Til ikki til að ég gerða fyrir og til ikki til að ég skal blöfa nekka som helst. Til er Guds orð som er. Tenk það lífið. Fyrir sig að það sem ekki kom til að segja. Kom til það. Men það sem segja að alla bóiblir er lúk á það er að það var þetta. Tid eru starblind og devrend og hertil skoitbøyt. Nu tar jeg skal lægge video ud, men jeg kommer en tanke til mig. At allerhelst hever Victor og nu ikke fjører til at lade tage en gav bøyblen ud, skriva helvete. Og så har vi allir, at det var så vi har nevnt om, det var det her veldig tverdig at du ikke har revisjoner. Så ferda tusen bøyen, så ferda skrujande, alt i den bleidere humanistiskere veien til vårt. For jeg toknast ætlån, vi er så mild og blod og rundt og alt dette her, og støytande. Så skrev vi Deirudj. Hadde ikke øynest sted han skrev Deirudj. Han skriver ösni i ett lärsändare ösni i uppenbarelsen i 8 att Jesus säger jag liklar dejar och gissins. Piss och papur. I have the keys of death and hell. Till att han har Jesus röjs upp så är det inte två rum nere i helvete. Här är det inte paradis och helvete. Nu är allt helvete. Tost ända att jag säger att hell hath enlarged herself. Att han har tagit ris upp sig av Jesus så blir allt till helvete, dubbelt så störst. Och det växer så igen just nu. Det växer och växer. Flöjt till det för förtappt. Och det är för inte nere i dig och inte, det är för i helvete. Men här är just grunden till att jag skriver främst i förutsättning King James att en nokte nökna bröjta en bokstav i förutsättning King James. Nu är det nekran tog. Má Guð haldi andin drepa því þú gerst. Það skal standa orðrétt í öllum útgáfum af FKJ. Og síðasta útgáfa sem kemur út af FKJ er ein eðdodge til hún sem skal standa sem þann endalí FKJ. Her er ongi kom atrumatur eftir um nekka sem helst. Her er ongi nefnd síta og polera nekka sem helst. Skal leta hana vera. Lukka sem Luther sér tríu útgáfa til hennar sem ég hefa. Ørevidera, ørbrøyt. Så som jeg vil heve det. Jeg er ikke skoitt om å sjonglere og revidere jeg. Vi er ikke 20 enderskående Luther i Bibelen, så var det slags det som Luther gav ut i røven. Jeg er ikke skoitt om det. Men nå har vi det sånn nå. Kjør så vel.